Vem är det som leder? Ja, det är väl Magnus Helga. Håll lite koncentrerad. Andersson har en intern fight där uppe och sprinten. Israelsson också. Blir det då på så mycket han orkar i alla fall, nu går det Israelsson. På en andra plats och det är Emil Karlsson. På en tredje plats tror jag vi har Runo Witt, Saab 99 formet av Joakim Israelsson. Fjärde plats tror jag att vi ska ha den här starten med 113, Micke Hasselkrantz. Med Marcus Helge vinner. Emil Karlsson. Thank you.